Hva er det som skjer når det går an å gi deg to gule kort i den straffesituasjonen der? Ja, det lurer jeg også på, men så klart det en reaksjon. Klinkgult, det skal det være. Klinkgult, men ingen stygge ord fra min side. Ingenting sånt, så at det er to gule kort, det synes jeg er veldig hardt. Det er veldig hardt, du må føle kampen når du har gitt en soft penalty, som man kan diskutere om det før om, men jeg synes ikke vi i norsk fotboll skal gå og lete efter straff og lete etter ting. Ha høy nivå på kampen, for det er ikke gøy for alle å se når det er 12 gulade. En domare skal være en som leder kampen, inte en som agerar i kampen, utan han ska så det syns jag, det är tråkigt när det blir så att det blir såna stora avgörelser som gör att man tappar, men sen så hade såklart vi hade kunnat skåra till första andet, så att det är upp till oss själva, men såklart det blir tungt, det blir. Det blir väldigt tungt. Ta lite grann om det när vi spelar i 10 mot 11 då i andra gången där, för jag syns ju att vi är bättre än Lilleström i andra gång fram till det blir rött kort på dig och straffe. Ja, men det följer man, det kändes det kändes som vi hade dem på gaffen. De kom inte riktigt åt oss när vi hade boll och vi låg gott så lite i lavpress och vi hade några kontringar, vi hade lite lägen, så att jag syns, ja, syns det var en helt jämn kamp tills vi får straffen emot oss. Tror det är viktigt i analysen i matchen, det är det vi ska fokusera på. Vi gör en jättebra första omgång, bord. Vi saknade vi inte tillräckligt distinkta i och kring deras straffar, tycker jag. Vi spelar lite små marginaler ibland istället för att komma med lite mer kraft och vara lite mer bestämda. Så kanske vi kan få lite mer andra bollar att jobba på oss också. Men gör en väldigt bra första halvlek. Avslutas ju dock på ett övertida på det röda kortet. Går in i halvtid givetvis frustrerad när vi känner att vi har matchen. Går ut. Tycker första 20 minuterna är ju jättebra med en man mindre. Jag tror tittar på klockan efter 63 och då är det vi som haft de två klart bästa chanserna i alla fall, nästan 2,5 chans. Och sen så åker vi på den straffen och det andra röda kortet. Det är ju... Alltså dels måste man ju... Jag har sagt det i flera intervjuer här, så det är så, men jag tycker liksom att som domare måste du är faktiskt på plats för att leda matchen. Du ska agera med lugn och pondus och du kräver det av spelarna och du kräver det av oss som är på bänken. Kan du inte bara kasta korten omkring det där? Man kan inte göra det liksom. Det är en soft penalty. Om du nu väljer att blåsa en straff mot ett lag som då dessutom spelar med en man mindre som redan känner sig lite förfördelade. Även om inte det är någon ursäkt, så bör man ha det i bakhuvudet. Du ska ha lugn, du ska leda matchen. Att då dra två gula kort på 2 sekunder, för det är för mig, det är helt horribelt. Då skyddar du dig bakom korten istället för att vara matchledare. Och det tycker jag är en katastrof. Nu tycker jag vi står upp släpper in ett människa. Spelarna jobbar eller matchen är ut då. Det är viktigt för oss, tror jag, och som ledare och spelare, vi som jobbar i klubben och supporterna, att fokusera på första omgången nu. Det är där vi ska vara. Det är det vi ska göra bättre. Vi kan inte påverka domarna och vi kan inte tycka att vi har några marginaler emot oss. Det är inget som vi kan påverka. Väder, vind, dåliga domare, fysiskt spel, 1-0 bak och sådär. Det ska vi bara skita i. Vi ska bara gnugga på. Bygga från de här första 45. Hålla fokus och bli ännu mer skarpa bara. Sen kan domarna blåsa hur fan de vill. Da er det en liten karantene som venter, men vi viser igjen i første gang at vi er helt på høyde og kanskje bedre. Jeg synes jo vi er bedre enn Lillestrøm. Vi skal snu dette her sammen, Anton. Ja, så klart. Det er ingenting å lure på. Fotballen vi spiller er bland en bättre i Norge, och det tror jag alla som möter oss känner. Det är bara att det är lite stolpe ut och det är ingenting att lura på. Vi ska inte se oss över skulden, utan vi ska fortsätta göra det. Jocke och Stefan och Magnus gör ett otroligt jobb varje dag på fältet och vi ska bara fortsätta. Det är ingenting att lura på.